Hej och välkommen till Yoga by Neo. Mitt namn är Nathalie och vi har kommit till den sjätte dagen på vår resa mot mer självkärlek. Dagens ord är frigörelse. När vi kan frigöra oss själva från våra gamla tankemönster som inte tjänar oss längre, yttre påtryckningar och åsikter, så kan vi omfamna vårt sanna jag. Då kan vår inre talang, passion och unika perspektiv komma upp till ytan. Och det främjar vår kreativitet, innovation och vi får en djupare kontakt med oss själva. Tack för att du är med mig här idag. Ta fram en filt och ett block till det här passet och sätt dig bekvämt på mattan så kör vi. Sätt dig gärna på en vikt filt eller kudde så att du kommer upp med höfterna. Känn sittbenen mot materialet under dig. Dra upp hela ryggpelaren upp mot taket. Naven åker in mot ryggraden. Skulderbladen möts, axlarna sjunker ner och bröstet öppnas upp. Händerna i knät eller på låren. När handflatorna pekar uppåt. Nu tar några djupa andetag här. Slappna av i pannan. Slappna av i käken. Känn efter om du spänner dig i benen, i höfterna. Gå dit och släpp taget om de spänningarna. Vi kan använda oss av något som kallas yayi-andning. För att förlänga vårt andetag, då är det som att, precis som när man snarkar, man pressar in luften här nere i halsen. Så det blir som ett väsande, både in- och utandning. Detta gör att vi kan kontrollera vår andning och förlänga den. Med vårt förlängda andetag så aktiverar vi vagusnerven. Och vi påbörjar vår återhämtning i kroppen. Medan du fortsätter att andas så tänkte jag läsa upp dagens affirmation. Jag frigör mig själv från gamla mönster och begränsningar. För att kunna släppa ut min inre kraft. Jag frigör mig själv från gamla mönster och begränsningar. För att kunna släppa ut min inre kraft. Känn efter hur din hållning är nu. Behöver du sträcka upp dig. Behöver du spänna upp maglåset? Har axlarna kommit upp? I så fall släpp ner dem igen. Sänk hakan någon millimeter för att förlänga nacken. Börja röra på fingrarna. Börja öppna ögonen försiktigt och röra på kroppen.
vi kan ta bort det vi har suttit på och ställa oss på alla fyra på mattan. Axelled över handled, höftled över knäled och vi pressar ner hela handen i mattan, spretar på alla fingrar. Pressa ner ryggfoten i mattan, andas in, titta upp mot taket och svanka. Andas ut, kräm upp ryggen upp mot taket, skulderbladen går isär, hakan mot bröstet. Andas in, vi svankar, titta upp mot taket. Andas ut, pressa ut luften, dra upp ryggraden upp mot taket, pressa ner händerna hela tiden i mattan. Andas in, vi kommer upp igen med blicken. Och andas ut, vi drar upp oss, naveln in mot ryggraden, skulderbladen går isär. Och andas in och kom tillbaka till mitten. Andas in, sträck ut händerna framför dig på mattan och kom ner med bröstet mot mattan, hakan mot golvet eller pannan. Höftleden över knäleden fortfarande. Och vi tar några djupa andetag här. Och vill kan man sätta upp handflatorna och böja på armarna så att händerna går upp mot huvudet. Om axlarna tillåter det. Nästa utandning så sänder vi ner händerna i mattan och vi kommer upp i hunden. Vi böjer på benet och tar ett skutt fram till mitten av mattan. Och tar oss upp till stående. Vi kollar så att vi har höftbrett mellan fötterna. Lyft upp tårna, spretar på dem och sätter ner en tå i taget. Andas in, vi böjer på benen, sträck upp armarna upp mot taket. Blicken följer med händerna. Andas ut och vi sätter handflatorna och möter varandra framför hjärtat. Och vi tar vår högra armbåge på utsidan och vårt vänstra lår och tittar upp mot taket. Försök att pressa ut knät ut på sidorna så att det inte faller in. Nästa utandning släpper vi taget, ställer oss upp och andas in, sträcker upp armen upp mot taket, böjer på benen. Andas ut, sätter händerna framför hjärtat och vi kommer med vår vänstra armbåge på utsidan av höger lår. Blicken följer upp mot taket, pressar ut det högra knät. Nästa utandning släpper vi taget och vi faller fram över kroppen. Och vi hänger fritt med gässan mot golvet. Släpp av i axlar och nacke. Släpp av i ansiktet. Andas in och fyll axlarna och nacken med syre och expandera. Andas ut och släpp taget om det som spänner. Sätter ner händerna i mattan och kliver bak i hunden. Trampar ut. Pressar ner hela handen, spretar på fingrarna. Om vi står här i hunden kan vi ta tag i
kloss eller böcker sätta vid sidan av mattan. Är den redo? Masin, kliv fram med din högra fot till ett djupt utfall. Vänster bakre fot pekar åt vänster. Och vi kommer upp i krigaren 2. Knäled över fotled. Se till att knät inte faller inåt utan pressar dig ut. Magen är stark och tänk att man drar dig bakåt så att vi inte hamnar här utan vi kommer upp och är raka och fina. Blicken på en punkt. Andas in, sträck ut det främre benet. Ta tag i din kloss och sätt den på utsidan av ditt högra ben. Sätt ner din högra hand och kom upp med din vänstra hand mot taket. Du kan välja klossen på högkant. Eller på lite lägre. Eller så sätter du handen ner i mattan. Känn efter vad du är idag. Nästa inandning så kommer vi upp över kroppen. Vi tar och hoppar fram ett steg med vår bakre fot. Just att den pekar snett framåt. Vi tar tag i våra armbågar. Alternativ att handflatorna möts bakom vår rygg. Skulderbladen möts. Och i varje utandning så kommer vi lite närmare mattan. Med vår raka fina överkropp så vi böjer överkroppen från höfterna. Naveln åker in mot ryggraden. Bak och sen med sittbenen så att vi inte hamnar här med ryggen utan vi sträcker ut och gör oss långa. Slipp taget om våra händer. Kom ner med händerna i mattan och kom upp i hunden. Ta några andetag här. Trampa ut. Pressa ner händerna i mattan. Böja din kloss. Andas in. Kliv fram med din vänster fot till ett djupt utfall. Höger fot pekar åt höger. Vi kommer upp i krigaren 2. Knäled över fotled. Press ut knät. Tänk att man drar dig bakåt så att rak och fina. Ryggpelaren pekar rakt upp. Andas in, sträck ut det främre benet. Ta tag i din kloss och sätt den utanför ditt vänstra ben och sträck upp din höger hand upp mot taket. Andas in och går långsamt upp med överkroppen och tar ett kliv framåt med vår bakre fot. Bakre foten pekar snett framåt. Ta tag i armbågarna. Eller låt händerna, handflatorna mötas bakom ryggen. Skulderbladen möts. Med vår raka fina rygg så böjer vi oss framåt från höfterna ner mot golvet. Naveln och in mot ryggraden. Bak och isär med sitt ben så att vi får en lång och fin hållning. Nu har jag utandning, kommer vi lite närmare mattan.
Längst utandning, kommer in med händerna i mattan och kommer upp och runda. Ta några andetag här. Jag flyttar på ett block. Kommer ner i planka, sätter höger hand i mitten av mattan. Vrider ut båda fötterna åt vänster och kommer upp med vänster hand upp mot taket. Pressa upp höften mot taket. Om man vill kan man ta sitt högra knä och sätta ner mattan som stöd. Om man vill utmana sig lite kan man lyfta upp det vänstra benet. In. Vi kommer bak med vänster ben bakom oss och sträcker ut vänster arm bort från oss, blicken följer med. Andas in och vi kommer tillbaka till rundan. Och vi trampar ut. Andas in, vi kommer ner i plankan, sätter vänster hand i mattan, i mitten av mattan och kommer upp. Sätter höger fot på vänster fot, höger hand upp mot taket. Och sätter ni vänster fot eller knä som stöd. Ska vi utmana oss själva med att lyfta upp höger. Nästa inandning så kliver vi bak med vår högra fot och sträcker ut den högra armen bort från oss. Blicken följer med handen. Nästa inandning kommer vi tillbaka till jorden. Nu kommer ni på alla fyra, korsar benen bakom oss. Kommer tillbaka till sittande. Sträck ut vårt högra ben. Ta vår vänster fot mot oss. Och kommer runt. Med vår vänster arm runt hela benet. Och kommer och ta tag i höger hand. Skulderbladen möts. Försöker göra oss långa här. Öppna upp bröstet. Taget om höger handen. Lyfter upp på höger fot och ben. Krömmar om foten med vårt höger armveck. Och vrider upp bröstet och benet. Här kan man gunga åt sidorna lite. Bak och isär med sittbenen. Lyft upp bröstet. Skulderbladen möts. Vi vill inte hamna här utan vi kommer upp och pressar upp oss. Man kan sänka foten. Man kan ha den här också om man vill. Du måste känna efter vad som funkar för dig. Vi sätter ner den vänstra foten utanför höger ben. Krama om vårt vänstra knä. Och blicka bakåt mot vår vänstra hand. Andas in, lyft upp över kroppen, andas ut och kom djupare in i vridningen. Om man vill kan man ta höger armbåge utanför vänster knä. Ta hjälp av din andning här. Andas ut och släpp taget långsamt. Kom tillbaka till mitten över vit sida. Sträck ut din vänster fot och kom upp med ditt högra knä. Vi kommer runt med vår högra arm runt benet och tar tag i vår vänster hand. Lyft upp bröstet bak och isär med sittbenen. Ta några djupa andetag här.
Andas ut och släpp taget om händerna. Och vi lyfter upp vår höger fot och kramar om oss själva. Antingen här uppe eller så kan vi lägga den ner på låret. Bak och sang sittbenen, lyft upp bröstet. Vi gör så långa. Gunga sida till sida. Använd en djupandning här för att kunna släppa taget om spänningarna. Nästa utandning sätter vi ner höger fot på vänster sida ben. Vi krämmer om vårt högra lår och sträcker fram bak det. Höger handen bakom oss, blicken följer med. Andas in, lyft upp hela kotpillan upp mot taket. Andas ut och kom djupare in i vridningen. Om man vill kan man sätta vänster armbåge utanför höger knä. Så släpp taget, kom långsamt tillbaka till mitten. Vi ska ta fram, ta tag i knävecken och rulla sakta ner. Vi sträcker ut vårt högra ben och faller över med vårt vänstra knä på höger sida. Sträck ut armarna. Båda hållen, blicken går åt motsatt håll om knät. En hand kan läggas på knät för att pressa ner den. Försök att landa i den här positionen och vila. Långsamt upp med knät och vi byter sidan. Vi faller över med knät på den vänstra sidan. Blicken mot motsatt håll. Andas in och kom långsamt tillbaka till mitten, sträck ut benen längs mattan. Ta en filt som nackstöd eller på dig för att värma dig. Lägg ner händerna längs sidorna. Slappna av i pannan och i musklerna runt ögonen. Slappna av i käken och luften. Tungan hänger fritt. Släpp taget om den kontrollerande andningen och skanna av kroppen för att se om du spänner dig någonstans. Och släpp taget om de spänningarna. Föreställ dig att du står i en frodig trädgård där varje växt och blomma representerar olika aspekter av ditt inre.
Blommorna är i full blom, men du märker också att några vissna blad och kvistar finns där. Betrakta dessa vissna delar som gamla tankemönster och beteenden som inte längre gynnar dig. Nu med varje andetag känner du en uppfriskande vind som sveper igenom trädgården. Denna vind symboliserar din vilja att frigöra dig från det gamla och låta det nya träda fram. Visualisera hur de vissna bladen börjar släppa sitt grepp. Du ser dem sakta vivla bort med vinden, bort från trädgården och ut i det öppna. Känn lättnaden när du observerar hur trädgården blir ren och klar, redo för nya friska blommor att blomma. Dessa representerar de nya tankemönster och idéer som du vill odla. Fortsätt att andas in denna friska vind och känn hur den fyller dig med energi. Du är nu omgiven av en trädgård som speglar din förmåga att släppa taget om det gamla och välkomna det nya. Om tankarna flyger iväg, kom tillbaka till ditt andetag och lyssna till det. Hör andningen i magen eller uppe i lungorna. Andningen hjälper oss att vara närvarande i nuet. Du kan ligga kvar här en stund, pausa videon, och när du känner dig redo så kan du sätta dig upp långsamt. Vi har kommit fram till dagens fråga, så ta fram ditt block och penna om du vill. Dagens fråga är: när negativa tankar kommer upp om dig själv eller situationer, ställ dig själv frågan: är detta sant? Vilka bevis kan jag hitta för att stödja denna tanke? Och kan du hitta ett annat sätt att se på dig själv i den situationen? Dagens uppgift är: att etablera sunda gränser är en viktig del av frigörelsen. Detta innebär att vara tydlig både mot dig själv och andra om vad du kommer och inte kommer att acceptera. Fundera ut vilka situationer du känner att du hade behövt sätta upp tydligare gränser. Skriv upp vilka gränser du hade velat ha och reflektera över varför de gränserna inte finns där idag. Kom ihåg att vara snäll mot dig själv för det som kommer upp. Och med känsla hela tiden. Tack för att du har varit med mig här idag med tema frigörelse. Kom ihåg att varje stund på mattan är en handling av självkärlek.